Christian Today visar hur en tärning bevisar Guds existens. Jo, det här är så dumt som det låter, och det blir extra tragiskt med tanke på att Christian Todays egna kommentar till videon är "This is really clever." Här har vi att göra med någon som inleder med att säga att en del människor tror att vår existens saknar syfte, att det inte finns någon gudomlig plan och att det är en slump att vi existerar. Ja, det låter vettigt, men förmodligen passar det inte in i upphovsmannens världsbild, och därför måste det vara fel. Så varför tror han sig veta att det är fel? Jo, det är osannolikt. Och att med en tärning slå många sexor i rad är också osannolikt. Alltså bevisar tärningen att Gud finns. Visst, vi vet inte varifrån livet eller universum kommer, men att hänvisa till Gud löser inga problem. Guds existens är ganska osannolik. Om universum har trollats fram av ett övernaturligt väsen, så skulle någon filosof eller vetenskapsman ha plockat upp det spåret. Alltså, om vi haft fel om allt vi tror oss veta om universums ursprung, så skulle den första som nämner det vara en vetenskapsman, inte en idiot. Men nu när universum finns och vår existens absolut måste förklaras med tärningar, så är Yahtzee en bättre liknelse. Man slår 5 tärningar, behåller de som passar, slår om de som inte passar. I naturen så är det de individuella rovdjur som är duktiga på att fånga byte som får föra vidare sina gener, och det är bytesdjur som är duktiga på att upptäcka rovdjur, fly, gömma sig, som får föra vidare sina gener. Om det nu är tillåtet att blanda in evolution i ekvationen.